och vi har dem med cirka 100 meter kvar till start. Där släpper startbilen Feltebrilla för Nio Aha som galopperar snabbt ut nummer 2 Star och Unique. Utifrån kommer 5 Jula Harmo. Längre ut 6 Hikomis Champagne. I tredje fjärde spår hittar vi duon 7 Men of War, 8 Denkos Moonkilap. 6 Hikomis Champagne på väg mot ledningen före nummer 2 Star och Unique. Tredje minut för 3 Watoshi. Vi har som femte diskvalificerad nummer 9 Aha Gustav Johansson. Som femte stjärna på 13 Enjoy Day. Vi har haft Marklus för 10 Lucas Survive. 500 meter 10,2 med 6 Hick och Champagne ledningen vidare i tredje spår. Där hittar vi nummer 7 Man of War. Som strax får positionen utvändigt ledaren i ryggen av vi 2 Star och Unique. Fjärde invändigt för ett Skip Bo. Vi har som fjärde häst i andra spår nummer 14 Bag Simoni. I dennes rygg 12 Enjoy Day. Fältet avslutas på innerspåret av nummer 8 Denkos Moonkilap. 10,2 första 500 meter. Vi kommer upp till en varvspassering på 1,12,3. Som tredje stannat på 11 Rally S1. Vi har som femte på innerspår 13 Cool Dream. Bra fart här i den åttonde omgången av Knutsson Rising Star Cup. I ledningen 6 är Hikomi Champagne. I rygg på ledan finns nummer 2 Star och Unique. Tredje minut 3 Watoshi. Ut som andra häst i andra spår och nummer 1 är Skip Bo. Samtidigt som 11 rallyhästet börjar ett avancemang från kön. Strax passering 1500 meter. Vi når nästa på 1,13,2. Med 6 Hikomi Champagne i ledningen i ryggen Star och Unique. Framåt via tredje spår kommer då nummer 1 Skip Bo. Som femte häst där ser vi nummer 7 Man of War. 6 Hikomi Champagne har på utsidan nummer 1 Skip Bo. Rygg på ledan finns nummer 2 Star och Unique. Framme som fjärde femte häst där kommer nummer 14 Bag Simoni. In på upploppet där kommer 6 Hikomi Champagne i ledningen. På utsidan 1 Skip Bo. Provar via open stretch. Gör väl nummer 2 Star och Unique. 6 Hikomi Champagne, 1 Skip Bo, 2 Star och Unique. 6 Hikomi Champagne har greppet med 50 meter kvar till mål. Det blir Jennifer Ella Oskarsson, Mikael Lindroth, Hikomi Champagne. Då har vi resultat lopp 6. Segrare nummer 6. Hikomi Champagne med Jennifer L. Oskarsson. Tvåa nummer 1. Skip Bo. Ina Aho. Och trea nummer 2. Star och Unique. Claes Olsson. Segertid 12:09. She's fine.
preliminär segertid 1:12,9 full väg för er. Sex Hicko med champagne som tränas av Mikael Olinderoth, Niklas Karlsson i Gråbo äger hästen. Skål. Grattis. Tack så mycket. Hur var det att uppleva det här loppet med tempot som var? Ja, det är, hon är bra. Det vet vi att hon kan springa. Ja, men att hon måste vara så här bra, det trodde jag inte. 12:09, det är inga dåliga tider. Nej, vad skoj. Hur startade ditt travintresse? Ja, det började med klangen på mitten på 80-talet någon gång. Så började intresset. Och nu har det eskalerat positivt. Du äger fler och fler hästar. Ja, jag har 3 hästar. Ja. Och kör lite själv har jag hört också. Ja, det gör jag. Så får jag kört idag, 2 hästar. När får vi se dig på banan? Det blir inget. Varför då? Nej, en gammal gubbe, tjock och fet, det går inte. Nej, det blir inget med dig. Jag har inte nerver för det. Grattis. Tack så mycket. Vad fick du för körorder? Jag fick väl inga körorder. Han vet ju hur jag brukar köra. Så att, det var bara hållen i trav. Förra gången körde jag galopp och hon är lite speciell. Så nu när hon öppnade som hon gjorde, jag lät henne bara sköta sig själv hela tiden. Jag vill inte bråka med henne, men klart det gick ju lite väl fort. Men hon var stark och bra. Hur långt var upploppet? Ja, det började ju bli lite långt där, 100 kvar. Men hon svarade sen när det kom på utsidan faktiskt. Och hon skenade ett varv till efter mål sen, så att hon hade nog lite krafter kvar ändå. Skena? Ja, i princip. Hon pep på bra i alla fall. Hur ofta kör man såna här hästar? Nej, det är inte så ofta. Som är så här bra, det är det ju faktiskt inte. För hon är så här bra alltså? Ja, alltså den var jättebra när jag körde den sist med och den har gjort bra lopp nu hela tiden. Så att den har haft lite dålig utdelning. Den är bra häst. Vad är roligast, rida eller köra? Ja, vinna. Grattis. Tack. Och Micke, om du kommer hit lite. Gratulerar. Tackar. Vad har du känt i den här hästen? Vi har ju känt kapacitet väldigt ofta och länge, men hon har ju strulat till det väldigt många gånger. Men nu har vi nog hittat rätt ett tag. Vad har ni hittat? Vi mixade lite med olika bett och får hålla efter munnen ganska ofta och lite sånt. Munnen? Ja, hon har haft lite problem med munnen. När körde du 12 i ledningen senast, över 2-1? Jag vet inte, nu brukar jag hitta till ledningen. Nej, kanske inte ens det. Nej, jag vet inte, men den här hästen vet vi har bra kunnande, så det var skönt när hon kom dit. Och du matchar dina färger och hennes gula färger? Ja, det passar bra så. Grattis. Tackar. Mikael Olinderoth, Niklas Karlsson, Jennifer L. Oskarsson, Hicko Miss Champagne vinner Knutsson Rising Star Cup den 8:e omgången.